Okej, då sticker vi då. Är du redo att åka hem? Ja. Vad är klockan? Halv fem? Ja. Okej, mot Skövde. Är du redo? Bra, kör vi. Böckare! God jul då. Så kan du melda på till imorgon och nu ska jag hjälpa dig lite på. Vad är klockan då? Klockan är 20:08. Okej, se om Robin är hemma. Hej, hej. Tja! Hur ser det ut hemma hos Robin då? Själv eller? Nej. Vart är Rebecka? Nej! Tja, tja. Tja. Klockan är... Vad är klockan? Klockan är... 10:15. Nice. Run, boy, run. This world is not meant for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Run, boy, run. Beauty lies behind the hills. The sun will be guiding you. Run, boy, run. They're dying to stop you. Run, boy, run. This race is a prophecy. Run, boy, run. Break out from society. Another day, hey. And you don't have to hide away, yeah. You'll be a man, boy. But for now it's time to run, it's time to run. Gillar du Star Wars? I love it! Love it! Så jävla bra! Nej, där har vi. Vad heter du? Dark Vader eller inte Dark? Nej, alltså, vet du hur grymma ni är eller? Där då! Jag är så lycklig nu! Ja, de filmar av er.
vänta, kommer fler. Vad är det då? Grinar han